Jag kör på laptop. Va? Ja. Gör du det på riktigt? Ja, jag kör på laptop. Kör du på tangentbord? Vad är det för tum jag... på den då? 15,6. Nej, jag kör på... alltså, jag kör inget så här tangentbord till. Jag kör bara mus, matte och mus och laptopen. En jävligt kompetabelt i alla fall. Så du kör tangentbordet på datorn? Ja. Fy fan. Har du så små händer eller vad? Är de ute var då? Jag är ganska liten, ja. Jävlar, de rullar på A. En AIV. Jag går ner på Poppia snart. Och knulla hans farmor i kinden, alltså. Kanske. Bra grej, men jag kommer med Pop snart. Ja, då. Jag bippar hans. Den satt i Pop. Oj, så ja. Vad fan händer? Fan, vad snäckligt. Och laptop på det också, vad fan. Men det är klart alltså, hade man försökt med det. Vad kör du för upplösning då? Är det 1920 gånger 1080. Ja, nio, alltså. Ändå mot inne. Low. Höga. Ja, det är en till. Det är 32, när jag är utdyrande. Ja, det är på. Jag kan inte ta den in till flams. Och sista på. Ja, nej, fy fan. 30 fick jag på. Ja, då har han 10 åter. Han har 2 åter. Han lär komma mainen bakifrån innan hans. Ja, det kör man just nu. Ja, den ligger bombtor. Där kom han. Han sitter på sniper. Jävlar. Satt med kikare på laptopen och skickade ner. Vi satsar alla ute. Köp nade så pushar vi mot mainen. Då hinner man. Fan. Main. Bra. Oh, ja! Vilken runda! Jag lägger en flash och pekar jag. De kör ut alla förut. Kan vara någon nedstart. Gå upp poppen, gå upp poppen. Snyggt Sebbe. Bra! Sista gubben är ute. Någonstans. Ja, Olof. Eller fan där. Ja, bra. Bra. Snygg av dig där Sebbe. Ja, man skulle ju kunna köra 2 AWP på den här mappen. Ja, ja. En in och en ute. Ja, precis. Greben! Jag ställer mig close, låga och pikar. Hjälp mig och om någon pushar ner nu. Ja, ja, shit, jag såg en, sorry alltså. Ja. Backside. Sa du greven, jag såg han inte för dig. Du stod precis i vägen där. Det är bra alltså. Han är blåtorr. De har eldat mig. Han är nere igen. Micke out så. Bra. Jag tror han är här uppe fortfarande. Nej, du fick han. Ja, det är bra, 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 bra. Jag pekar mainen en gång bara. En till ute. Ingen main. Ja. Snyggt. Kom upp här. Kom upp där. Är det close mig? Okej. Okay. Fucking, jag missade den där.
Jag backar. Nere pop eller? Kommer upp pop. Oj. Den där no-scopen alltså. Jag var trött på Mirage alltså. Ja, den är skön. Måste variera lite. Står han uppe på en jävla... Två main, minst hon. Jävlar, någon är ute på... Han var ute. Det är en underägare. Vänta, jag kan... Jag lägger ner en HE. Så jävla ägd. Bakom blåa. Alltså. Ja, jag kände så här, jag måste hålla huvudet högt bara. Så jag tar den på skottet, tänkte jag liksom. Ingen main än vad jag ser. Ja, de står ju ibland uppe och ibland ner, så det går. En main. En är main, tror jag. En död. Kan man till, akta Ivy. En är bakom dig, bakom dig. Nej, ja, båda är där. Ja, men hur ser han mig då? Nej, just det. Va? Och hur fan? Åh, oh, shit, vilken jävla luring. Vi gör så här nu. Vi går ärlig allihop. Vi springer runt alltså till spån och sen in och plantar. Åh, oh, vilken jävla... Ja, oh, spring på. Jag kan. Snyggt. Jag står i CT och håller här. Jag håller CT-spån, ja. Snyggt. En connect. Eller CT, han kommer. Sista site, han deffar, Han deffar inte längre. Han är åsad. Bra. Vi kör inne, boys. Ja, en står pop. Vad fan. En är höga. Minus 84. Han är jättelåg. Han dog. Får ni bomben, Lila? Snyggt.
Ja, det är fint. Riktigt bra. Det här gick ju som på räls. Så spelar vi tåg, man. Ja. Jag tror det är så lukt att få. Och vilken jävla spray. Oj, en är bakom. Vad händer? Ja, men det är fint där. Alltså, du är 46 år och är så bra på CS. Men jag är 46. Jo, men, nej, du är 46. Nej, fy fan vad dåligt av mig. Vad hände där? Dör han inte för? Bomben, vad fan är bomben? Nej, skyll inte på mig. Här är bra att spela, grabbar. GG. Tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera för mer CS. Ranka? Nej. Alltså, jag har vunnit 7 i rad. Och jag svär, förut, jag ska lägga upp det gamet med. Men jag hade alltså 42 frags igen. 35 frags på matchen innan. Alltså... Hej då.